Om man klarar detta, tar man en öl till. Vad ska du göra nu? Vad ska du göra nu? Om man klarar det, tror man kan dricka en öl till. Nej. Va? Nej. Kan man inte det? Nej. Va? Tror inte jag klarar en öl till? Jo, det gör du då. Ja, det är bra. Ja.